Ja, tjena, tjena, Fotomicke här. Läget, läget. Vi är och tar en liten kvällstur här med AT'n. För att vi har kört faktiskt 8 mil grusväg för att komma till Storforsen. Vi är inte riktigt framme i Storforsen ännu. Just nu står vi på en liten asfaltfläck för att nämligen... Ja, ni ser, jag har gjort lite sådana här små specialbörnar här. Men jag ska byta ett bakdäck imorgon. Nytt bakdäck imorgon. Eller på måndag. Men det var väl allt. Vingen får stå i garaget och vila. Det är viktigast. Vi ska upp på Storforsen nu. Och sen har jag brudpar imorgon. Tjena, tjena. Vi hörs. Hej, hej.